Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Här har vi dem och det är nummer 144 Mats Mattsson från Nordbjörn i ledningen. Vi har Axel Kjellberg ser ut som på andra plats. Vi har 2-4-2 Helena Sund på tredje plats. Francis Björkman på fjärde plats. Filip Hjältegård, men vi har nästan en minut här. Vi har nummer 110 fortfarande Axel Kjellberg på första plats. Den har vi på tvåa ut på sista rakan. Har vi jättetätt mellan Francis Björkman och 2-5 och Helena Sund på fjärde plats. Vi har resterande pojkar 9 till 10 år. Och då har vi inte bara pojkar utan vi